är grunden för allt liv på vår planet. Rent vatten är en grundförutsättning för människors välmående samt för naturen och dess funktioner. I Åbo ekonomiska region konsumeras ungefär 65 000 kubikmeter vatten per dygn. Utöver regionens 300 000 invånare behöver också näringslivet rent vatten. Råvatten tas från en älv nästan 100 kilometer från Åbo. På förbehandlingsanläggningen avlägsnas fasta material och orenheter innan vattnet leds till åsområdet. Här används naturliga processer för att infiltrera det förbehandlade vattnet till konstgjort grundvatten. Bildning av det nya grundvattnet sker djupt i åsen under 3-4 månaders tid. Vattnet strömmar in i åsen genom jordlager och renas naturligt. Därmed får vattnet en utmärkt kvalitet och smak. Med hjälp av gravitation leds det rena vattnet längs 70 km långa överföringsledningar till en underjordisk bergreservoar i Åbo. Med en så exakt produktionsstyrning är produktionen av konstgjort grundvatten en unik och innovativ process som enkelt kan tillämpas runt om i världen. Innan vattnet levereras till distributionsnätverket kontrolleras vattenkvaliteten ännu en gång. Avloppsvattnet från de 14 kommunerna i Åbo-regionen leds till Åbo avloppsreningsverk för behandling. Reningsverket är beläget i ett underjordiskt grottsystem nära stadens centrum. Reningsprocessen fungerar året runt under stabila förhållanden från mekanisk rening till avlägsnande av näringsämnen i olika stadier. Reningsresultaten av avloppsvattnet är i världsklass. Effektiviteten och funktionaliteten av avloppsvattenreningen övervakas dygnet runt. Värmeåtervinning från det renade avloppsvattnet med hjälp av värmepumpar är en internationellt betydande innovation. Reningsverket i sin helhet producerar över 10 gånger mer energi än det använder. Slam som uppkommer i avloppsvattenreningen behandlas på biogasverket i Åbo. Biogasen från anläggningen utnyttjas som elektricitet och värme. Biogasen förädlas även till drivmedel. Reningsverkets verksamhet baserar sig på utmärkt tekniskt och ekonomiskt kunnande. Slutresultatet är världens bästa avloppsvattenrening. Denna kunskap kan utnyttjas över hela världen. I Åbo-regionen har produktionen av hushållsvatten och avloppsvattenrening av hög kvalitet säkerställts genom regionalt samarbete och yrkeskunnig personal. Som resultat har säkra och hållbara vattenförsörjningstjänster skapats för regionens samtliga invånare och för näringslivet. Den innovativa helheten är av global toppklass, säker, högklassig, ekonomisk och miljövänlig. Vi vill gärna dela med oss av vår spetskompetens inom vattenförsörjning.